Det är vår i Mumindalen. En underbar plats full av äventyr. Där det bor såväl fascinerande filurer som charmiga figurer. Snusmumriken, vår musikaliska vandrare, har återvänt från sin vinterresa och märker att allt inte står rätt till. Den vanligtvis så muntra Muminmamman är mycket bekymrad. Floden som förser hennes blommor med vatten har torkat ut och hennes son Mumintrollet, Snusmumrikens nyfikna vän, är försvunnen. Sen har vi Lilla My, ett riktigt energiknippe. Men låt inte storleken lura dig. Hon är mer klipsk än de flesta. Stackars Sniff. Han hamnar alltid i knipa och måste ha hjälp av sina vänner. Morran är en mystisk skuggvarelse som många är rädda för. Men det enda hon vill ha är närhet och värme i en värld som missförstår henne. I rollen som Snusmumriken får du ge dig ut på äventyr i en spännande och underbar värld. Full av mysterier och problem som de många Mumin-karaktärerna behöver din hjälp med att lösa. Snusmumriken, Mumindalens melodi, kommer snart till PC och konsol.